Hallå på er! Med anledning av att det pågår en förundersökning om misstänkt människohandel i Växjö, där det misstänks att tiggare har utsatts för brottet människohandel, så ska jag titta lite på de juridiska aspekterna av det här brottet. I massmedieflödet så kanske vi inte alltid får den juridiska fördjupningen. Vi befinner oss i fjärde kapitlet 1a-paragrafen i brottsbalk. En paragraf som infördes 2002 på förslag från 2001 och som har förändrats ett antal gånger under den här perioden fram tills 2017, hösten nu när vi spelar in det här. Vi ska ta oss an första stycket i 1a-paragrafen. Första stycket handlar om tre förutsättningar, tre grupper av förutsättningar för att man ska kunna dömas för brottet människohandel. Man skulle kunna säga tre grupper av objektiva rekvisit, det vill säga objektiva förutsättningar för ett visst brott. Jag ska säga också att det subjektiva rekvisitet för människohandel, det vill säga gärningspersonens inställning, måste vara uppsåt. Man kan inte av oaktsamhet begå brottet människohandel. Och det vet vi för att ordet oaktsamhet inte framgår i lagtexten, och uppsåt är huvudregeln vad gäller subjektivt rekvisit. Ja, den första gruppen av sådana här objektiva rekvisit, objektiva förutsättningar, den handlar om någon form av otillbörligt medel, att man ska använda någon form av otillbörligt medel i syfte sen, ska vi se, att exploatera människor på något sätt. Inleds egentligen med en tillbakahänvisning här till första paragrafen. Första paragrafen handlar om människorov, det vi kallar kidnappning till vardags. Och är det så att man uppfyller kriterierna, det vill säga rekvisiten för människorov, så kommer man istället dömas för det brottet, för det är ett allvarligare brott. Men uppfyller man inte riktigt dem så kan man istället dömas då för människohandel. Det här med otillbörligt medel, ja, det räknas upp här som till exempel olaga tvång, vilseledande, utnyttjande av någons utsatta belägenhet eller annat sådant otillbörligt medel. Ordet eller här indikerar att det räcker med att man har gjort sig skyldig till ett av de här rekvisiten. Det räcker med att man har gjort sig skyldig till exempel olaga tvång eller vilseledande. Vilseledande vet jag är aktuellt när det gäller det här med människohandel av tiggare. Många tiggare som förhörs i sådana här situationer vittnar om att man har lurats till Sverige, till exempel i löfte om ett jobb. Och då har man blivit vilseledd att du ska få ett jobb när du kommer till platsen, när det egentligen var så att de tvingas sitta och tigga för att betala av en skuld som de har till de som har hjälpt dem att komma till Sverige i det här fallet. Som sagt var, det här är på misstankegrad än så länge. Det här är i Växjö, så att vi vet ju inte vad som har hänt egentligen. Men som sagt var, det räcker med ett utav rekvisiten i den här kategorin. Så går vi vidare till nästa sån här kategori eller grupp av objektiva rekvisit. Och här räcker det också med ett utav rekvisiten. Det framgår av ordet eller att det står mellan rekvisiten här. Då har vi så kallade alternativa rekvisit, där det räcker med ett utav dem. Det räcker med att man antingen har rekryterat, transporterat, överfört, inhyst eller tagit emot en person. Så att man kan prata om människohandel som en kedja med olika länkar, och det räcker med att man är en länk i den här kedjan för att man ska kunna dömas för människohandel. Så går vi vidare till nästa kategori som handlar om syftet med människohandeln. Och det ska vara för att exploatera människor för, återigen, vi har ordet eller, det räcker med ett utav de här rekvisiten. För sexuella ändamål, avlägsnande av organ, krigstjänst, tvångsarbete eller annan verksamhet i en situation som innebär nödläge för den utsatta. Nödläge definieras av förarbetena som en situation där man inte kan ta sig ur och där man på något sätt är tvingad att utföra någonting. Och detta inte bara är en tillfällig situation, utan det är en bestående situation. Då befinner man sig i nödläge. Så man kan säga att den här sista, den fångar upp ganska många situationer utan att egentligen räkna upp alla situationer i lagen. Om man då får träff på minst ett rekvisit i varje grupp, ja, då kan vi få en fällande dom
för brottet människohandel. Där vi har straffskalan fängelse i lägst 2, högst 10 år. Det här var första stycket. Andra stycket handlar om minderårigas särskilda ställning i den här paragrafen. Då är vi på andra stycket, 1a-paragrafen som sagt. Den som begår en gärning som avses i första stycket mot en person som inte har fyllt 18 år döms för människohandel även om inte något sådant otillbörligt medel som anges där har använts. Med andra ord kan vi säga att i den här första kategorin så plockar vi bort kravet på de här otillbörliga medlen. Det räcker alltså med att man är den som rekryterar till exempel en person att exploateras i ett, ja, till exempel för sexuella ändamål. Att man har plockat bort detta motiveras av förarbetena från propositionen 2001. Motiveras det med att barn anses befinna sig i en särskilt sårbar situation. Och den här särskilt sårbara situationen är det ett brott i sig då att utnyttja. Så då måste man egentligen inte vilseleda eller tvinga eller någonting sånt. Utan det räcker med att man är den som är en länk i den här kedjan i syfte att utnyttja någon för något av de här. Då kan man dömas för människohandel och samma straffskala där som på första stycket. Det här var människohandel i extrem korthet. Hoppas att det ändå gav er någonting. Tack!